Hej allihopa! Idag tänkte jag att spela in en annan video på svenska och prata lite om att lära mig svenska för att jag har börjat en ny svenska kurs. Den är en B1, B2 konversationskurs och jag började den 2 veckor sen. Det kändes lite konstigt att börja en ny kurs för att jag har inte haft en svenska kurs för många år, i många år. Så det är lite konstigt att ha någon som berättar för mig vad jag ska göra. Jag brukar göra bara vad jag tycker om att göra, så jag läser mycket barnböcker och tittar program om vikingar, men det finns många saker jag inte läser om och inte tittar program om. Så jag tror att det är bra att jag har börjat en ny kurs för att förra veckan vi pratade lite om politik och den är jag kommer inte ihåg ordet, men politik är inte någonting jag läser mycket om i ett annat språk. Så det var väldigt bra att prata lite om den på svenska. Så jag tänker att det kommer att bli bra att göra en riktig kurs. Det är också lite svårt för att det finns några saker jag kan prata om i svenska, men jag kan inte prata om allting, så det är ibland lite svårt att prata i lektionen, men jag tycker om kursen. Det är inte bara en konversationskurs, vi pratar också om grammatik och vi gör övningar. Och vi kommer också att läsa en bok tillsammans. Vi ska läsa Invandrarna av Vilhelm Moberg. Jag kunde inte köpa den här boken i Nederländerna, så jag har köpt den på nätet av Bokis, och för att den här boken var skickad till mig tänkte jag att jag kunde också köpa flera andra böcker, så jag också köpt 3 andra böcker och jag tänkte att visa du vad jag har köpt. Första boken är Svensk historia av Olle Larsson och Andreas Marklund, och den är en bok om svensk historia, och jag vet inte så mycket om svensk historia. Jag vet bara lite av medeltiden för att jag är väldigt mycket intresserad av vikingar, men jag vet inte så mycket om svenska historien efter medeltiden, och den här boken, jag tror att den börjar efter medeltiden, så jag tänker att det kommer att bli bra att läsa lite mer om svenska historien. Den är också inte Historia är också inte ett ämne jag läser mycket om, så det kommer att bli bra. Andra boken jag har köpt är En ö i havet av Annika Thor, och den är första boken i en serie. Jag tror att det finns 4 böcker. Jag har läst andra böcker i serien på nederländska 2 gånger. Jag har läst den först när jag var liten, och jag har också läst den när jag var 19 år, jag tror. Och jag tyckte om den än. Jag tänkte att läsa serien på svenska, så jag har köpt första boken nu. Den handlar om 2 systrar i
andra världskrigen och de systrar är judar och de flyttar till Sverige. Jag tänkte att andra boken var väldigt, väldigt bra, så jag ser fram emot att läsa första boken också. Den sista boken jag har köpt var Divergent av Veronica Roth. Den här är en ungdomsbok. Den här är en barnbok. Jag vet att jag läser för mycket barnböcker, men jag tänker ibland att även om jag inte lär mig så mycket nya ord av läsa barnböcker, jag tycker om den. Det är lite lättare, och för att det är lite lättare jag läser mer böcker och jag ser fram emot den. Och jag tänker att det är också viktigt, inte att bara lära mig nya ord, men också att jag tycker om vad jag läser. Så den här är en ungdomsbok. Den är väldigt bekant för att den är också en film. Jag har läst serien på engelska bara en gång, och det var flera år sedan, så jag tänkte att kanske läsa första boken igen. Jag tyckte inte så mycket om tredje boken, så jag tänkte att bara läsa första boken igen på svenska. De var alla böcker jag har köpt på svenska nu. Berättar för mig om du också lär dig ett språk och hur det går, och kanske om du har också köpt dig nya böcker, och kanske vi ses i nästa video. Hejdå!